God morgon internet! Idag ska en sak idag handla om hur jäkla fantastiskt internet är och hur vi kan behöva påminna oss själva och varandra om det ibland. Och då tänker du, men vänta här nu, är det inte det en sak idag alltid handlar om? Men det är lite skillnad idag. Och framförallt ska du hänga med till slutet för det kommer tips där på hur du kan bidra till att göra världen till en bättre plats med hjälp av en alldeles fantastisk internettjänst. Men vi börjar här. I mitten på förra veckan tror jag det var, så exploderade Twitter lite grann Och det gör ju Twitter ofta men då brukar det handla om trumpism och hat och elände. Men den här gången så var det en liten kärleksexplosion faktiskt. För så här är scenariot, mamma Ellen kommer hem, träffar sin son. Eh, sonen berättar att ingen vill spela Fortnite med honom. Hon sätter sig ner på Twitter och skriver så här. är det någon här som spelar Fortnite och skulle kunna tänka sig att spela lite ihop med min son? Mitt hjärta blöder när han kommer hem från skolan och berättar att ingen av killarna i klassen vill. Han har studiedag imorgon så han kommer att vara hemma. Och sen visade det sig då att, att det är inte fullt, alltså Malte det här, Malte som sonen heter, han, han tonar ner det här lite grann sen. Men så här såg tweeten ut i alla fall och det kändes ju mobbing och allas våra hjärtan började blöda. Bland annat då Mikael Pavlo, eh, internetentreprenör. Och han retweetar det här och han skriver en drapa om hur, hur elakt och hemskt det är med mobbing och så vidare. Eh, eh, Tobias Hussein engagerar sig i det här, fotbollsspelaren och sånt. Men till slut i alla fall så når den här tweeten fram till Ninja. Eh, och Ninja det är alltså, det här är svårt att förklara för den som inte känner till det men, Messi känner ni till kanske va? Messi är alltså en miljon gånger större än, än, än Zlatan. Och, och vad som händer då det är att eh, att, att Ninja, alltså Tyler Blevins, eh, hör av sig på Twitter och skriver ”sending friend requests now”. Och, och förhoppningen är ju då att, att Ninja, alltså Tyler Blevins och, och Malte faktiskt har fått spela det där spelet. Vi får se om det kommer en uppföljning på detta. Men det här är ju ett exempel på den här nätverkseffekten som Twitter är så fantastiskt på, som internet är så fantastiskt på. Hur en, en idé eller ett upprop eller ett en, en, ett, ett, ett hjälpbehov kan få den här snurren och leda till alldeles fantastiska möten som vi aldrig någonsin hade sett komma till stånd annars. Och då frågar du så här men vad har detta med mig att göra? Jo, förutom då den här goa känslan vi kan få av detta så skulle jag då vilja tipsa dig om hur du kan bli en del av att hjälpa till på ett sätt som jag tycker är briljant. Tänk dig så här, du har en blind kompis. Eh, när du och den här blinda vännen umgås så en blind idag, eller en svårt synskadad har ju jättegoda möjligheter att hantera väldigt mycket själv med hjälp av tekniken. Man kan läsa, man kan skriva genom att, att prata och lyssna och man kan navigera sig på olika sätt och så. Men det finns ändå saker som är lite besvärliga. Och då kan du till exempel hjälpa din blinda kompis och och hitta den här röda tröjan i hela tröjhögen som kompisen vill ha. Eller att läsa innehållsdeklarationen på en, en, en matvara som man inte känner till sig innan och så där. Och då finns det en tjänst nu som gör det här över mil och kilometer och runt hela jordklotet. Man har alltså, här, den här tjänsten finns i 150 länder idag och man pratar 180 språk. Jag ska komma tillbaka till det för det där är lite speciellt med språk och länder och sådär. Och, och det är 95 465 blinda personer, eller svårt synskadade personer som har signat upp för den här tjänsten som heter Be My Eyes. Och på andra sidan sen så finns det hisnande 1,6 miljoner volontärer som har signat upp och var den här blinda personens ögon. Och grejen är helt enkelt så att när en, en blind person hamnar i en situation där man skulle behöva ett par ögon, där du egentligen vill fråga kompisen så här, vad står det här eller vad, vad, vilken tröja är den röda tröjan? Så tar de fram mobiltelefonen, startar tjänsten och då går det ut ett, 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 ett upprop till, jag tror det är ett tiotal volontärer samtidigt. Och den volontären som svarar först tittar genom kameran hos den här blinda personen och så kan man säga, nu, nu håller du på den röda tröjan eller nu är det mjölkförpackningen och inte yoghurtförpackningen i kylskåpet som du har. Och, och, alltså det är sådana här små enkla vardagliga saker. Ett samtal tar i regel inte mycket mer än 20 sekunder. Men just den här underbara principen, du tittar ner i din skärm och så ser du det som kameran pekar på hos den här synskadade personen. Alltså den som behöver hjälp. Och så berättar du vad det är de ser för någonting. Fattar du hur fantastiskt det här är? Alltså du är verkligen någons ögon. Precis som tjänsten heter Be My Eyes. Och det här fungerar så bra, jag menar i och med det här så kan man ju, alltså, att man finns i olika länder, alltså i olika tidszoner då och man klarar olika språk. Så att om en, en hjälpbehövande mitt i natten i USA hör av sig den här tjänsten så ringer det inte hos de engelsktalande i USA. Utan det plingar i min telefon här hemma i Sverige. För att jag är ju redan vaken när det är natt där. Är ni med? Och, och, alltså runt det här så kan man bygga så jäkla mycket spännande och fräcka och fantastiska saker. Det här är lite grann internet när det är som allra finnas tycker jag. När vi använder tekniken för att bygga de här mänskliga broarna, lösa de här behoven vi har. Där människan och tekniken samverkar på det allra bästa sätt. Så att när du läser historier som den om, om Ninja och, och, och Malte som ville spela Fortnite, ta den där tanken med dig och fundera på, vad finns det för någonting som jag skulle kunna göra? Och hittar du ingenting annat så tycker jag åtminstone att du ska signa upp på tjänsten Be My Eyes. Eller, gör det ändå. Signa upp på den ändå. Och känner du någon som är blind eller svårt synskadad så tipsa dem också. Det här var en sak idag producerat av mig Joachim Jardenberg. Vi ses imorgon igen med nya spännande grejer.